I fastigheterna vi förvaltar händer livet. Det kan vara någons arbetsplats, ett ställe för utveckling och utbildning eller för att komma bort från vardagen. Här ryms allt från allvar till skratt och lek. Påmärkt eller nytt. Jag tycker att det är häftigt att veta att de fastigheter vi förvaltar har stor betydelse både för Västerås invånare och Västerås som stad. Den stora variationen av byggnader och hyresgäster gör att vår vardag både omväxlande och utmanande. Som förvaltare på skollokaler får de här från början att påverka lokalernas utformning. Det blir alltså en del av stadsutvecklingen. Hos oss får de många interna och externa kontaktytor, vilket gör jobbet variationsrikt. Hos oss kommer de märka att ingen dag är en andra lik. Hos oss får de en bredd som ingen annan kan matcha. Och jag lovar dig, du kommer lära dig någonting nytt varje dag. Är du vår nästa förvaltare?